Då står vi här på Guldbaggegala med Katarina. Välkommen hit. Tack så mycket. Ja. Hur är det, en trevlig galakväll? Vad ser du fram emot? Jag ser fram emot att få umgås med kollegor och andra som man har träffat från filmvärlden och så. Så det ska bli jättekul att bara få mingla runt här och träffa människor. Är något speciellt du håller på kväll? Det är ju många nomineringar. Jag har ju kollegor som är nominerade i Studio 5 i dokumentärkategorin. Det är filmat i TV-huset från en nyhetssändning. Mm. Så att jag håller lite extra på dem. Ja. Som sagt, många filmer jag. Och sen vi tittar nu till 2017. Vad är dina bästa filmminnen då? Och jag önskar jag hade hunnit se mer på film. Men jag såg den här fantastiska familjefilmen Monkey under julhelgen. Och tyckte den var så stark, jättefin familjefilm verkligen. Så den tycker jag gjorde särskilt intryck. Ja. Sen så önskar man som sagt man hann se mer, men det var väldigt bra. Mm. Mm. Och sen har vi Ruben Östlunds film också, The Square. De vann ju pris Guldpalmen nere i Cannes filmfestival. Mm. Och nu han nominerar för bästa regi och manus. Mm. Tror du han har chans att vinna här också? Det kan vara mycket troligt. Vi får se. Ja, spännande. Ja. Nej, men då får jag önska dig en trevlig kväll då. Tack, jag önskar dig detsamma. Ja. Tack så jättemycket.